Hej allesammans, nu ska jag snart köra iväg och jag ska bli glammad idag av den bästa makeupartisten som jag vet här i Los Angeles. Hon heter Shay och jag kommer länka hennes Instagram nere i description. Men ni kommer hänga med, så se ya! What makeup can do. Mm-hmm. Yeah, but you have to have a good base and you have very good base. You don't make someone's job topless, just put it that way. So nu ska vi gå ut och ta lite bilder till min Instagram. Och valde att sätta upp halva håret och så har jag de här öronhängarna. Blazer och kvar. Jeans, ripped jeans. Vi har precis tagit lite bilder till min Instagram och jag dör för den här sminkningen. Alltså, hon är så himla duktig. Alltså, kolla ögonen. Alltså, hur fint är inte det? Alltså, jag önskar att jag kunde sminkas också, men ja. Men så nu har vi gjort det och nu ska vi bara åka hem. Jag kommer inte ta med sminket förrän imorgon för att jag älskar det, men ja. Vi ses! Nu ska vi gå och käka lite acai bowl. Jag var tvungen att ta av med mina heels, så jag går i flip-flop just nu. Men nu är vi på väg. Vi blev lite hungriga. Så ja. Vi fick nyss våra acai bowls. Så nu ska vi hugga in här. Nu tänkte jag visa er världens smartaste klipp om ni har skoskav. Jag har extremt mycket skoskav sedan igår för att jag hade de här klackarna på mig, så mina hälar är så jäkla... Nej, de är helt röda och skinnet har gått bort och allting. Så då tar ni en socka och så klipper ni av socka, alltså tårna på sockan, för jag ska ha så här peep toes. Klipper ni av den, sätter på den på foten så här. Sätter den lite högre upp så att det täcker liksom hälen. Sen ser det ut som ett bandage. Och så tar ni skon och så sätter ni liksom på den. Jag ska flytta kameran så ni kan se bättre. Så sätter ni liksom på skon så här. Så sockan liksom täcker hälen och där är det ju liksom ont. Och det här kan man ha för att liksom prevent, också för att få skoskav. Men alltså, jag menar, det är inte snyggt,
Men det är ingen som vet. Alltså så himla skönt. Inga problem, jag kan gå sen helt kväll utan att ens få ont. Så här kommer jag verkligen köra på varenda gång jag ska ha klackskor. Särskilt den här peeptoes om man har lite längre byxor så att man liksom inte ser det där. Hur bra.